Den spännande afrikanska buffen. Den afrikanska buffen är ett av de mest fascinerande djuren på savannen i Afrika. Bufflar älskar att vara tillsammans och lever i stora grupper som kallas jordar. I en jord kan det finnas upp till 1000 bufflar. De vandrar tillsammans för att hitta mat och vatten. En av Afrikas 5 stora buffen är en av Afrikas 5 stora djur som många vill se på safari. De andra 4 är lejon, leopard, elefant och noshörning. Buffen är släkt med våra kor och både hanar och honor har horn. Tjurarnas horn kan bli 1 meter långa. Starka och tuffa tjurarna kämpar med sina horn för att visa vem som är starkast. Bufflar älskar också att bada i gyttja. När gyttjan torkar får de ett skyddande lager mot insekter. Hornbuffen får en kalv vartannat år. När kalven föds väger den 50-60 kilo och dricker mjölk från sin mamma i ungefär ett år. Unga hanar lämnar jorden efter 2 år, men honorna stannar hela livet. Människor jagar bufflar för köttet. Och naturliga fiender som lejon och leoparder kan också attackera dem, oftast kalvar. Krokodiler är farliga när bufflar korsar floder. Om bufflar känner sig hotade bildar de en skyddande ring runt kalvarna med huvudena utåt. Roliga fakta, hanbuffen är större än honan. Bufflar kan bli 15-25 år gamla och upp till 30 år i fångenskap. De kan springa snabbare än 50 km tim. Bufflars klövar gör spår som liknar kor. En sårad buffel är ett av Afrikas farligaste djur, så var försiktig.